Hjärtligt välkomna! Sparpodden, nytt avsnitt. och Det här är ju lite av ett special. Vi har med oss Carl Anfält från Tinfonder. Fonder. Välkommen! Tack så mycket! Välkommen! Det här är ju TIN Fonder och då Core Ny Teknik. är ju en rykande färsk ny fond där ute på marknaden. Mm. Och den här har ni startat upp, du tillsammans med en partner. Mm. och Den uppenbara frågan är ju så här, starta en fond. Det kan inte vara helt enkelt. Det är inte utan problem idag, antar jag. Nej, det är inte helt trivialt. Så att, det har faktiskt gått förvånansvärt bra efter start. Allt har löpt på. Vi har startat två fonder tidigare, så vi vet ju lite vad vi är oss in på. Men när du startar från ett vitt papper så är det mycket mer att göra. Så att de här första veckorna blir lite kaotiska. Det är som att ha en, en nyfödd hemma. Den är inte helt självgående. Just det. Eh, och, eh, det är inte bara bank-id och så. Nej, det, är inte bara så är det, det and klart. Men det har varit otroligt kul. Mm. Eh, och Det som har framförallt varit roligt har varit så stort engagemang. Det är väldigt många som har hört av sig. Ja. Som antingen vill köpa fonden, eller som har hittat intressanta bolag. Eller personer som tycker att det vi gör är lite innovativt och lite nytt. Och var, lite varför tänkande. valde ni att göra det här då? För ni hade robo Ny Teknik var ju den för fonden som ni förvaltade då tidigare. Eh, vad är det ni kan göra i den här nya fonden, då som ni inte kunde göra i robo Ny Teknik? Nej, men jag tror att det viktigaste är att, att om man ska lyckas så måste vi ge 120 procent. Det går liksom inte att, att ta det piano och skapa avkastning. Och Ska vi orka med det i längden så tror jag att, att göra det fristående är den bästa strukturen som finns. Mm. Och De fondbolag som gjort det bäst under långa tidsperioder har ofta varit fristående. Så för oss det är lite kvalitetssäkert det vi gjort historiskt. Sen är det så att vi träffar ju entreprenörer varje dag och du blir lite färgad. Och Det är väldigt, väldigt kul att vara lite mer egenföretagande. Men om man ska ge något tips till någon, så ska du bli egenföretagare, välj inte fondbranschen. <laughs> det är, alltså, lagkraven är enorma. Det krävs mycket kapital för att få break-even på en fond. Det är tufft. Men liksom, hur gör man då? Hur gjorde vi? Vi gjorde 140 punkter i Google Docs. Mm. Prickade av alla 140 och sen var vi klara och kunde starta. Men Jag är lite mer bara, eh, med den här frågan nu. Vad var det som eh, Upplevde ni då begränsningar när det inte var fristående i vad du kunde göra i förvaltningen? Vi hade en fantastisk plattform. Vi har haft otroligt kul. Men vi kände vid något tillfälle att om vi sitter med entreprenörer hela dagarna, vad vill vi göra långsiktigt? Då vill vi hellre jobba ett lite mindre bolag där vi själva kan, kan bestämma lite mer om, om vår vardag. Så enkelt det är. Tror att, mm. tror att Många känner igen sig det. Kommer du kunna investera i, i fler små och medelstora bolag nu i den här fonden? De första åren, så allt annat lika, kommer fonden vara mindre. Mm. Mm. Det är den största skillnaden. Mm. Och, eh, det kommer göra det lite lättare ibland med likviditeten. Så historiskt, då, om vi hittar ett riktigt litet bolag, då kanske vi har tvungna att åka dit och träffa dem. Och Prata då med den största ägaren och säga snälla kan ni göra en riktad emission? Eller på något sätt, kan ni göra en ägarspridning? Så, så Rent praktiskt, så likviditeten är ju den saken är lättare att hantera. Mm. Okay. Sen idag, I dagsläget är vi ett litet bolag med få anställda. Eh, och Är en person på, på sportlov så blir det mycket för oss andra att ta tag i. Så vi är inte 300 personer längre. Det är en väldigt, väldigt stor skillnad. Mm. Men så Jag tror någonstans, det är samma fokus, samma investeringsprocess. En stor skillnad blir att jag tycker ändå att om det kommer utlänningar att försöka köpa våra bästa bolag och där är bolagets intresse att finnas kvar på svensk börs. Då kommer vi kunna vara mer högljudda. Vi är ändå mer flexibla i ett litet bolag. Tycker vi att är fel att sälja iväg en klenod. Då tycker jag att vi ska vara extremt högljudda och säga vad vi tycker. Då ska man inte ner på vad som är rätt att säga. Då ska man säga det man känner och det man faktiskt tycker. Det låter ju som att ni verkligen vill vara en aktiv ägare och en aktiv fond på riktigt. Det, liksom, tolkar det rätt att så här, det är entreprenörer du investerar i som du ser potentialen som du vill vara med och förverkliga? Ja, men vi, vi, vi investerar i bolag. Vi gör 400 bolagsmöten om året och det är där avkastningen kommer ifrån. Det går inte att sitta i San Francisco och skriva sig fram. Det, liksom, det vi gör är inte replikerbart. Det är inte en fangfond. Nej. Utan vi ska runt och träffa duktiga entreprenörer, hitta bra idéer och det går inte att räkna sig fram till det. Utan det är det här mötet som är unikt. Mm. Ja. Ni är inte en fangfond. Ni investerar ju nordiska fokuserar nordiskt. Vad är fördelen med det skulle du säga? Fördelen är att vi har ett starkt kontaktnät i Norden. Och det är minst 70% procent av fonden måste alltid vara nordisk. Så har ett tydligt fokus. Sen får vi ha 30% globalt. Mm. Men för oss så handlar det om att det finns många duktiga globala techfonder. Men kan vi göra det här med ett nordiskt perspektiv? Och ha lite med det här vi tror på lönsam tillväxt- att investera i bolag som vi faktiskt kan ta på, som inte bara är ett TAM eller något hypotetiskt teoretiskt värde. Det har ju funkat för oss bra historiskt och därför vill vi hålla kvar vid det. Alternativet hade varit att vi sagt dag ett, 100 globalt. Men jag tycker ändå att om vi har ett så starkt kontaktnät här så ska vi gräva där vi står. Mm. Så 70 i Norden och upp till 30 globalt. Det, det, det har historiskt varit en bra kombination och, och då fortsätter vi på det, på det spåret. Snyggt! Men så här, tillbaka till att starta en fond. 140 punkter på en to-do-list. Ja. Sen bara betar man av dem. De gör det inte på en eftermiddag då antar jag? Nej, vi köttade igenom allting under, under januari helt enkelt. Och Vi kom Så faktiskt igång, främst ja. eh, tack vare att Bure har gjort mycket av hästjobbet vad gäller regulatoriska. Just det regulatoriska. Så de har skött alla ansökningar. Eh, det, var, det gick faktiskt väldigt smärtfritt. Alla som varit inblandade, allt från FI. Mm. Det varit lite lättare än vi trodde. Eh, faktiskt. Och, eh, men men eh, sen vi då började jobba mer praktiskt, då, jag började 2 januari, så hade vi en ganska lång lista med saker som skulle vara klara. Och Det var ändå kul att vi kom igång den dagen som vi hade planerat att vi skulle komma igång. Ja. Men, så, ge, ge mig lite detaljer. Vad är det på en sån lista? Vill säga, registrera en hemsida? Ja, du måste ha eh, en domän, du till... måste ha ett bolagsnamn, ja. eh, du måste eh, ha ett varumärke, du måste ha en färgprofil, du måste ha handelskonton, du måste ha tillstånd. Så att det är ju högt och lågt. Jag tänker att man måste ha en tanke kring distributionen också. Nu har ju ni kanske inte haft några problem med det, för ni har ju ett varumärke. Du nämnde för att du vill inte bli kallad för stjärnförvaltare. Men lite är ju den, det är lite grann etiketten ni har fått med Robert Ny Teknik. Ja. Eh. Nej, vi träffade, han träffade tre distributörer i, i innan lansering då. Mm och alla de tre distributörerna ville vara med. Och Det var inte heller självklart. Men det roligaste mötet var nästan med Nordnet. För Då kom vi dit och så hade vi en presentation och så sa att det här ska vi göra. Och Då sa de det låter jättebra, vi vill vara med, liksom. det kommer säkert bli bra. Eh, när ska ni köra igång? Ja, men det är om tio dagar. Tio dagar? Ja, men Det kommer inte vi greja. Alltså, men ni är ju ett innovativt techbolag. Ja, ja, okay. ja men vi, vi är faktiskt ett Snyk. innovativt techbolag, ja. så vi ska greja tio dagar. Och Det gick ju ändå att få ihop, men det var inte ja. heller någon självklart. Mm. Nej. Så någonstans, så Alla de här stakeholders som varit med under uppstarten har varit otroligt hjälpsamma och haft en bra inställning. Mm. Och, ja, det är tufft att starta en fond eller ett fondbolag. Eh, ibland så är vissa de av eh, motståndarna på mentala. Ja. Men samtidigt så är det väldigt mycket att få på plats. Och för Det du pratar om är ju lite att det är en uppförsbacke. Det, det kommer ta lite tid När man blir break-even och lönsam. Och Det är en liksom extremt regulatorisk eh, cirkus att bara få igenom det här. Det är inte vem som helst som kan starta en fond. Och det är bra. För att annars hade ju kanske vem som helst gjort det. Mm. Uh, så jag, jag förstår helt och hållet. Och jag tycker att det är nog viktigt att ha med sig. Och, och, så att man som fondsparare får den nyanserade bilden. Att... Uh, det är inte bara liksom att registrera och sen ser ut och köra. Utan det, det kräver mycket jobb. Det kräver mycket. Och det som är bra då är att vi har gjort det några gånger tidigare. Så det tråkiga jobbet har ändå gått relativt fort. Och ja. Sen ska vi fokusera på det som kan göra skillnad på sikt. Och då tror vi, kan vi bygga ett fondbolag som är lite mer digitalt. Och som är, vi måste ändå leva som vi lär. Och kanske bygga på cloud. Och bygga på lite modernare teknik. Så att det inte alltid är on premise. Och är det Excel-listor fram och tillbaka. Då tror jag ändå att på sikt. Att vi kan vara lite mer i det digitala fönstret mm. än många andra eh, konkurrenter. Mm. Och Det är något vi ska hålla fast vid. Kunna vara lite mer kommunikativa och öppna. Alltså Det tar inte två månader att göra en sammanställning på fondens innehav. Så varför tar det två månader för ett fondbolag att lägga upp det på sin hemsida? Vad tror du? Ja, det problemet är att, att det är väldigt många inblandade och folk kör in där i databaser fram och tillbaka. Men då måste vi istället vända på det och säga, vad är viktigt för våra kunder? Mm. Ja, det kanske är att vi kan få upp de här innehaven på en vecka. Och det går ju att fixa fram, så länge vi har det som ambition. Mm. Mm. Och, och någonstans då så har vi ändå fått väldigt mycket frågor på, på Twitter. Och där får vi ändå en känsla för vad som är viktigt. Och en sak som folk gång på gång lyft fram är att jag skulle som kund gärna vilja veta ganska fort varje månad, vilka är era topp 10 innehav? Mm. Och då tycker jag då ska vi ändå vara bättre än alla andra på att snabbt komma ut med den informationen. Det låter som en jättebra ambition. Det är ett jättebra kundlöfte och det är faktiskt en av frågorna vi också ja. har fått från Twitter, när man kommer få se. Men så att, Det här är ju någonting ni kommer jobba väldigt aktivt med att visa. Vet ni redan i dagsläget vilka som är de största innehaven och vad är det man får exponering mot? Ja, det hade varit dumt om inte vi visste vilka som var de största ja. innehaven. Men, men, vi, ja. vi nämnde de två första köpen ja. vi gjorde. Och sen Efter månadsskiftet kommer vi börja producera topp 10 innehav varje månad. Just det. Med ett, ett par dags, dagars eftersläpning. Ja. Och Där vill vi vara snabba, så att folk tycker att det är eh, transparent. Ja. Samtidigt så finns det en nackdel. Och det är att om man visar sånt för fort då kan det bli eller liknande. Så du måste ändå göra eh, by the book och göra det noggrant. Mm. Eh, så, men då ska vi hitta en, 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 ett lämpligt tidsfönster för det. Men ambitionen är ändå att... Ett fondbolag måste inte vara en svart box. Man kan vara mycket mer öppen. Ja. Och Det som kan göra oss mer öppna det är om vi har bra teknik och en bra teknikstack. Annars så hamnar vi för långt ifrån kunden. Ja. Så nu, Om vi ändå bygger det här från, från grunden och vi börjar med noll, då, då ska vi inte bygga in oss i något komplicerat system när det gäller datateknik. Framförallt inte om vi ska försöka investera det i samtidigt. så känns det dumt att bygga. Precis bygg det jag säger. Det låter som att du lever som du lär. Vi ska försöka. Och sen kommer inte det vara jättelätt Yeah. En, en annan fråga vi fick på Twitter var hur ni satte avgiften som yeah. är lite högre än, än vad den var i Robur-fonden. Det är skillnad om det var ett fondbolag med 1000 miljarder och var ett nystartat, eh, en liten nysatsning. Mm. Och om du kikar på de som jag tycker är duktiga fristående konkurrenter som ett Lannebo så ligger deras eh, bästa produkter kring 1,5–1,7 ofta. Mm. Sen är det, här, det är en fond som inte är oändligt skalbar. Det är bättre för oss att fonden är mindre och att det är lite högre avgift och vi genererar en högre avkastning. Mm. Och det, någonstans, de fonderna som har noll avgift i Sverige har haft sämst avkastning. De som har gått in i de här nollavgiftsfonderna, det är de största förlorarna. In, de här och, där gratisindexfonder. gratisindexfonderna? Gratisindexfonderna. Ja. Och där är ju diskussionen är för ensidig. Så ja, vi vill inte att avgiften ska vara så hög så att någon skyggar bort på grund av avgiften. Men samtidigt, så det är omöjligt om du har ett en, en, en startat bolag med, med en pytteliten fond dag att kunna konkurrera med någon som är störst i Norden på, på fondsparande. Mm. Ja, men, och jag köper det där rakt av, men, eller inte rakt av, det var det jag komma till. Du säger att de som har köpt indexfonderna är de största förlorarna. Det, det, det finns ju aktiva fonder som har gått sämre än index. Så, så är det ju. Ja, men det finns ingen aktiv Sverigefond som har gått sämre än en indexfond på OMX30. Och då tänker du typ senaste tre åren eller något sånt? Tre till fem åren. I princip. Det finns säkert något undantag. Ja. Men poängen är att om du köper denna indexfonden så får du de 30 största bolagen. Ja. Och för alla som är småbolagsnördar så vet jag att små bolag går bättre än stora. Ja. Så även en riktigt kass Sverigefond som är bredare än 30 bolag har ju ibland en bättre möjlighet att skapa bra avkastning. Ja. Så, så någonstans, det här gäller ju... Precis som vi kan inte vara för endimensionella när vi gräver ett bolag. Vi måste sätta sig in i bolaget. Och där tycker jag att de som inte är riktigt intresserade av sparande, ibland är diskussionen för endimensionell. Så ja, vi ska ha en konkurrenskraftig avgift, mm. men det viktigaste är att vi gör ett bra jobb. Och någonstans så, så ska vi vara en extremt aktiv fond som till och med kanske går in ibland och säger vad vi tycker och är högljudda. Mm. Mm. Och då kan vi också skapa mervärde. Mm. Och vi kan också göra saker som kunderna inte själva kan göra. Kanske vara då ankare, eller på sikt vill vi också även kunna investera pre-IPO och komma in i ett bolag när de är på väg till börsen. Just det. Mm. Jag tänker att, eh, det är ju en diskussion pågående om aktiv och passiv förvaltning. Jag, tänker när man har pratat, jag förstår att det från ditt perspektiv då kanske blir en ensidig diskussion. Men å andra sidan så tänker jag att det är ganska svårt för spararen, kunna för många som är ointresserade att göra en analys där man, tänk, där man tar reda på att det här jag tror att den här förvaltaren eh, kommer att slå index. Det krävs ju ändå en, en analys för att betala den högre avgiften. Ja. och Ja, den, den är ju ganska, den är inte lätt för alla att göra. Problemet för hela finansbranschen är att det är inte konkret vad många banker eller fonder håller på med. Mm. Och Vi har ansträngt oss maximalt. När du kommer in På vår sajt så ska det vara konkret. Mm. Du ska på två minuter fatta vad får du om du köper fonden. Mm. Och Diskussionen ska inte vara vad hade vi för avkastning den här veckan. Mm. Och vad har vi för index? Om vi har lyckats det är det inte ens en enda kund som vet vad vi har för index. För det för första, det går inte ens att jämföra. Det indexet innehåller inte ens samma universum vi investerar i. Så det är ett ganska irrelevant index. Men du måste ha ett index enligt regulatorn. Mm. Tycker du att det är en dålig sak att, det går, mot det, hållet? att man måste, det går åt det hållet? Att man vill att fonder ska ha ett jämförelseindex? Det, men det, var dåligt det också. är bra att alla fonder har ett jämförelseindex. Men det är dåligt att alla förvaltare jobbar som en tjänsteman efter indexet. Mm. Så du måste vända på hela argumentet. Så vad vill vi göra? Vi vill prata om de här temana. Vad får du om du investerar långsiktigt? Mm. Det är det som ska vara fokuset. Mm. Mm. Ja, bra. Jag, jag märker ju, det här är ju en för... viktig debatt och den står dig varmt om hjärtat. Men jag, jag gillar hur du nyanserar det. Nyanserade, för det pratas mycket om indexfonder och indexfonder levererar ju bara som index. Så att någon aktiv förvaltare som slår börsen, det är ju värt det alla dagar i veckan. Även om ja, men du får ställa har... frågan. Tror du på teknik, tror du på hälsa tror du på ja, digitala okay. varumärken? Då Exakt. finns det inget sånt index. Mm. Och sen får man inte glömma att i småbolagsvärlden så finns det inte heller investerbara index på samma sätt. Nej, det är och man sitter på en middag och som alltid får jag frågan så här, “Vad ska jag köpa för aktie?” det, det kommer ju ganska många dagar i veckan. Ja. Och så säger man jag, jag, tror på, på, jag, jag, tror på, “Jag tror på små bolag som har innovativa produkter”. Jaha, vad tror du om H&M då? <laughs> ja men Sorry, alltså om du lägger ens en minut på H&M så har du, då har du wastat en minut av ditt liv. Ja. Ja. Någonstans varför, om jag precis sa då att jag tror på små bolag, ja. varför sitter du och pratar om ett stort bolag? Ja. Det låter som att innovation är en av de bärande, en bärande tanke i er fond. Förutom bara ny teknik, så jag tänkte medicinteknik. Ja, men det är en, en bredare innovationsfond. Mm. Och vart finns tillväxten? Tillväxten finns i de här vertikalerna. Mm. Den finns inte i de klassiska industrisegmenten längre. Och som sagt, de flesta fonder de har ett index och så kollar de på indexet. Det här är mer av en tematisk fond. Och Jag tror ändå att vi kommer göra ett bättre jobb att investera in i innovativa bolag om vi har 100% fokus på just de här tre segmenten. Mm. För Då träffar vi de bolagen oftare. Vi skapar ett starkare nätverk med de entreprenörerna som kan det här på riktigt. Och, och eh, Därför gäller det att vara väldigt eh, fokuserad. Mm. Och, och Någonstans, som sprang jag på någon person som, som driver ett litet eh, family office och sa det. Ja, men jag tror ju att alla de här internetplattformarna kommer bli extremt värdefulla. Men jag har inte hittat någon bank som har någon bra produkt som kan jag mig exponering mot det på lång sikt. Vilka internetplattformar tänkte det individen på? Ja, det var ju flera exempel. Okay, ja. och några av dem tycker jag själv är jättebra och så några exempel var lite sämre än någonting ja. som kanske var Lite mer off the chart. <laughs> Men, så poängen är då nå, någonstans att ja. om, om, sitter, om vi sitter om två år och någon, och någon frågar oss vad vi har för index då har vi misslyckats med vår kommunikationsstrategi. Ja. Ja. Grymt! Mm. Passionerat svar. Men du, på tal om aktiv fond. Och sådär, en fråga som vi faktiskt har fått in som jag själv är lite nyfiken på. Varför välja att starta en fond och inte ett investmentbolag? Eller någon annan struktur där ni kan investera igenom? Jag tycker att eh, det vi har gjort bra och det vi har arbetat med har varit fonder historiskt. Ja, det, är och då det, kan. Man, då, det är det vi kan. Då ska vi inte ändra för mycket. I teorin, om man vill vara visionär, så när vi sitter om tio år, då skulle vi kunna en investeringsprocess. Och Sen skulle man kunna köpa en fond, eller köpa ett investmentbolag eller kanske genom en ETF. Who knows? Ja. Eh, men, men det kokar ändå ner till att eh, vi ska, om, det, om vi har gjort ett bra jobb historiskt, då ska vi inte ändra teamet och vi ska inte ändra fokuset då tycker vi ändå att, att en fond är ett, ett bra, bra ja. Och ja. någonstans om CVN gör ett bra jobb. Man läser ofta om Christer Gardell. Vem är det som blir lycklig? Det är svårt för dig att investera i CVN. Mm. men det har ändå varit väldigt kul sista att jobba på. Eh, jobba med, med en, en fond där är faktiskt avkastningen går tillbaka till, till småsparare. Mm. Jag gillar det också att det är, äh, äh, den är öppen för alla. Ja, alltså. Du har inte någon hög krav på äh, äh, minsta insättning eller så, utan är det tusen kronor eller något sånt där? Ja, det är tusen kronor om man är direktkund okay. och hundra ja. kronor via plattform. Ja. Men, men återigen, då, många har frågat sig varför startar ni inte en hedgefond och hittar dit? Mm. Men startar vi en hedgefond, då blir man, då startar en struktur då blir väldigt kortsiktig. Mm. För att alla köper en hedgefond på Sharp. Och om vi ska då sälja in Sharp, det, det, det här handlar inte om Sharp. Det här handlar om att vi tror på... Sharp menar du, riskjusterad alltså avkastning? Ja, ja, då blir man ju kortsiktig. Då kommer du åka till bolaget och tjata, ni måste göra det här kvartalet på det här sättet. Mm. Eller det här har inte ni fattat. Och det, det tror jag är dåligt för bolagen. Och End of day så kommer du få en lägre avkastning som sparare. Ja. Då är det bättre att ha en, en fond som är mer långsiktig och göra på riktigt. Mm. Kommer in i bolag och försöker stötta dem att finnas kvar här i Sverige, på svensk börs eller i Norden. Mm. Och gör ett, ett bra, långsiktigt jobb. Jag fattar det med. Och, och så här, för er det blir det bara liksom vilket sätt ni investerar. För det viktiga för er är ju att investera. Hitta bolagen, påverka dem, skapa avkastning. Ja. Ser ni vilken struktur det är? Det får, just nu är det fond, för det är det ni är duktiga på. Mm. Men teknik, om vi ska liksom ner i det som du sitter och grottar i och de här 400 bolagsbesöken. Kollar man Morningstar, fem årens avkastning, bästa fonder, då är alla teknik. Så att de heter någonting Technology. Det har ju varit en sån här riktig megatrend. En våg som man nu har kunnat rida på. Hur länge fortsätter den? Aktier går dit värderingen går. och De här typerna av bolagen är de som växer snabbast och ja. är mest lönsamma. och Vi lever i en digital tidsålder. Vi kommer fortsätta leva i en digital tidsålder i 15 år till. Sen kanske vi blir postdigitala Då ja. får vi, vi kanske skriva om fondbestämmelser. Jag vet inte. <laughs> men men om, du, om du lever i en digital tidsålder varför ska vi investera i en fond där 90% av tillgångarna ligger i analoga bolag? Mm. Så, så någonstans, Fair om, om, om du tror att vi ska gå tillbaka till det, bli amish, ja. köp inte fonden, äh, häst och vagn. Men, men det här kommer, ja. den digitala utvecklingen kommer fortsätta? Mm. Och Jag tror att vi kommer kunna investera bättre i digitala tillgångar om vi har 100 fokus. Mm. Ser du också att ni investerar i... För jag menar, det är klart att digitaliseringen är den övergripande megatrenden men ser ni också att det finns trenden typ åldrande befolkning i och med att ni också vill satsa på medicinteknik. Det, det kommer inte att gå att lösa välfärdspusslet om vi inte får mer digitaliserad hälsa. Det handlar både om mjukvara, det handlar om diagnostik och Medical devices. Så att, ja, åldrande befolkning är en långsiktig drivkraft för den här fonden. Mm. Sen så tror jag faktiskt att den faktorn är nästan så långsiktig mm. att det blir så otroligt långa cykler mm. att det viktigaste blir ändå att vi måste hitta bolag som har bra produkter här och nu. Ja. Så att, ja, om vi inte digitaliserar hälsan så då, då kommer vi inte lyckas. Och där är också, man får inte glömma då, ta ett bolag som Sectra. Sverige var först med att digitalisera mammografin. De har hittat flera vertikaler nu där man du kommer till ett sjukhus. Du tar en bild med någon avancerad utrustning. Bilden kan ibland vara 400 gigabyte. Så det går inte att skicka den på e-mail. Och Så ska du ta de här bilderna löpande och hålla koll på dem i en databas. Så När du digitaliserar då ett blodprov eller en diagnostikutrustning så innebär det att då kan du kan skicka de här bilderna sen till en central i Sverige. Där det sitter alla experter på ett cancerområde eller någon typ av sjukdom. Så du kommer om tio år kan du gå in på vilket sjukhus du vill och få absolut högsta nivå på universitetsvård. Vi har till och med hittat mjukvarubolag, som, som, ta ett exempel som Frisk. Problemet i sjukvården är inte fler sjuksköterskor eller läkare. Det är att vi måste höja produktiviteten. Och De har en helt ny approach till hur man faktiskt producerar bra sjukvård. Och återigen, det är en mjukvarulösning. Är det någon av de här liksom, doktor i app-format? Nej, Nej, det här är ett bolag som går mycket, mycket djupare ner och sätter sig som en teknikstack som ligger ovanpå journalsystemen och skapa det man kallar för individualiserade vårdplaner. Ah. Mm. Så att vi kommer ju till, den, till den punkten att man faktiskt med teknik kan skapa effektivitet i sjukvården. Och som exempel då, eh, om vi tar Danderyds sjukhus, de är faktiskt bäst i världen på just hjärtstopp. De har en otroligt bra behandlingstratta för hjärtstopp. Och om de då har den, den bästa behandlingsmetoden, då går det att faktiskt rita ner den i ett flödesschema. Och Frisk kommer på sikt att kunna erbjudas att är du dandrid, då kan du ladda upp ditt flödesschema för och dela med dig av det. Mm. För det här är ändå en, en samhällsnyttig sektor. Mm. Så Det är inte bolag som vill konkurrera och förbjuda sina konkurrenter att göra bättre hjärt, Men Det låter som en... Eh, jag och, tänker just, ja, förlåt. Och då, kan, och då kan ju ett, ett sjukhus i Tyskland också adaptera eh, den processen som dandrid använder. Mm. Och I sin tur så kanske de är bättre på en annan indikation. För de har de har bästa specialisterna på någonting annat Då Och då kan de också ladda upp den. Och då har de byggt hela det här på, på en, en, ja, en terminologi som gör att flödesschemat är helt överförbart från Tyskland, Frankrike mot Sverige. Så att ja, På sikt så kommer en åldrande befolkning vara en positiv drivkraft för fonden. Men, men, men det är, ibland är den trenden lite för lång. för att vi måste... Kolla lite mer här och nu, vad kan vi hitta för bolag? L långt svar, men jag gillar det. Utförligt svar. Uh, och det är så här, någonstans när jag försöker förstå. Så här, du, du ser någonstans uh, liksom så här, framtidstrend, en, en efterfrågan, uh, en, en innovation. Och Det är där någonstans du, du letar en affärsidé som mappar upp det där och man kan kapitalisera på. Vi är inte tematiska, så det är inte så att vi ser ett tema så nu ska vi hitta temat. Nej. Utan vi kollar alltid på bolaget och produkten och försöker hitta ett bolag med en riktigt eh, bra produkt. Men det kommer ju oftast ifrån att på, på hälsosidan är det ofta ett gammalt patent som gör att du kanske har väldigt hög marginal och hög tillväxt och regulatoriskt ingen kan konkurrera ut dig. Och sen på tech-sidan, då handlar det om att, att hitta bolag med en affärsmodell ja. där du har en väldigt stor duration i ekosystemet. Och vad menar du med det? Jo, duration i ekosystemet handlar om att över tid bygga en plattform som blir mer och mer värdefull. Okay. Som inte har ett bäst före-datum. Ja. Och varenda gång som vi gjort någonting dåligt så har det nästan alltid varit att durationen i ekosystemet är på väg ner. Och så tänker vi “wow, nu får vi köpa det här bolaget för tio gånger ev ebit”. Kan du ge något exempel men det spelar, det spelar du ingen roll. Det här. Kan du ta något konkret exempel? Nej, men vi tar bara ett, ett, ett globalt exempel och det är ju Facebook. Om Facebook inte hade haft sin förvärvsstrategi och köpt ett Instagram och så, och så vidare så börjar ni själva inse att, att Facebook har inte en tillräckligt hög duration i sitt ekosystem. Folk har börjat försvinna från Facebooks plattform. Om algoritmen bara skjuter upp roliga videos på katter till slut så kommer du tröttna om hela ditt, ditt flöde är roliga videos på katter eller reklam. Så, så där, där trodde väl folk att, att Facebook för all framtid skulle vara den största kommunikationsplattformen. Mm. Och så kommer ett Instagram, eller ett Whatsapp, eller det kommer stories och helt andra typer av Så att, kan vi hitta de här bolagen som har högre duration i ekosystemet, då är det alltid de vi ska fokusera på. Och ibland så, så är durationen i ekosystemet mycket, mycket viktigare än vilken värderingsmultipel vi kommer in på. Ett annat exempel, det måste ändå vara inom betting. Och där har Vi vi var aktieägare i NetEnt och Evolution. Mm. Men vi tyckte att Evolution hade en bättre duration i ekosystemet. Och där försöker vi sitta och mappa. Än Netent. En NetEnt. Ja. För NetEnt kom det in många konkurrenter och deras produkter blev lite av en commodity. Så då fick de konkurrens, lite lägre prisbild, måste gå med på mindre fördelaktiga rev -share mm. och just då, Om man, är, om man tror då att vi lever i en digital tidsålder så måste vi investera. Vi kan inte bara gå på ett möte och tycka att någon är trevlig och säga “Åh, oh, det här låter spännande. Wow, AI”. Alltså, I princip alla som har nämnt ordet AI har varit... De du inte investerat i? Super jinxer. Hade vi varit med i något av de bolagen som sa “Vi ska göra AI” så hade vi förlorat pengar i samtliga fall. Så då, istället bättre, vi gräver i bolaget, mm. hittar ett bolag som redan har en bra produkt och sen försöker vi fundera på vad har det har för duration i ekosystemet. Ja. Och så kan, ibland kan man läsa en kvartalsrapport. Som igår, då satt vi och läste Evolution, Evolutions Q4. Och inser förra året släppte de en eller två nya produkter på Ice. I år kom det tio nya produkter. Det är ändå ett bolag som faktiskt ökar durationen i ekosystemet. Och det, det, Men... då blir, det, det är ju superspännande. Globalt då, Amazon, ja. de håller också på att öka durationen i ekosystemet. Ma Microsoft på samma sätt. Så kan vi hitta ett, ett mini-Amazon eller ett mini-Microsoft som har 5 miljarder i börsvärde och är nischvinnare inom en, en, en liten kategori och bygger duration, duration, duration. Det, det är det bästa. så alltså jag förstår duration. för Den här är ju otroligt intressant. Det är så här, har du hittat någonting som funkar, om du är ett bolag, så kan du ju bara växa det så mycket. Så duration för dig blir hur man också jobbar med förvärv, breddar, hittar nya liksom, vertikaler ja. för att skapa eh, liksom, en befintlighet. Ett, ett Lunarstorm försvann ju. Ja. De hade en låg där det Facebook, så, Men de det sig aldrig. När THQ går och köper ett nytt ja. bolag, ja. så går allt annat lika-durationen upp. Ja. Men då måste vi fundera på, det de köpte, hade det i sig en bra duration eller inte? Mm. Exakt. Men det som då föranleder mig, eller nästa fråga skulle jag skulle vilja ställa, är ju... Den tiden vi har nu befunnit oss i, har det ju varit otroligt tacksamt att kunna expandera, förvärva. Det har varit eh, liksom konstant fallande räntor på någon makronivå. Pengar har varit billigt. Ett Amazon har ju kunnat bli så stora de är tack vare i princip låga räntor. De har kunnat förvärva otroligt mycket. Amazon har blivit så stora för de har stora kundvärden. De skapar värden för sina eh, kunder. Så. Inte bara så, på grund av räntan menar jag. Så, ja, när räntan går upp, då brukar vi få tre-fyra månader när fonden har det tufft. För att tillväxtbolag brukar priserna ner väldigt fort. Det ja. såg vi i september, oktober. Men november, december, januari så inser man wow, den här bolagen är ganska motståndskraftiga. Mm. De har affärsmodeller som inte är räntekänsliga. Mm. Till skillnad från ett chippingbolag eller ett oljebolag. Mm. Så, är det, så, det jag menar? För ni, ni letar ju efter, så, inte så, Amazon. Så att, utan... Det spelar ingen roll över en lång tidsperiod om räntan är låg eller hög. Små bolag har alltid gått bättre. Ja. Bolag som är bra förvärv har alltid skapat aktieägarvärde. Och slår ihop då två giganter Merger of Giants, då blir det total katastrof ofta. Men jag tror, det spelar ingen roll om räntan är hög eller låg. THQ kommer kunna köpa små bolag och integrera dem på ett framgångsrikt sätt, mm. oberoende. Hur ser du annars generellt på tajmingen för starten av den här fonden? Eh, nej men vi har haft lite tur. Att, att teknik och innovationsbolag har kommit ner mm. och under samma period så har de växt sina vinster. Så att värderingarna är ju lägre. Mm. Och Det var ju faktiskt lite därför som vi ville komma igång fort. För att, hade det varit fortfarande all time high Då kanske vi kunde ha åkt i alla fall på en eller två veckors semester mm. till Bahamas och tagit det lite lugnt. Men, men då ville vi kicka igång eh, med en gång. Eh, just för att timingen tajming, känns bättre. Mm. Sen kommer aldrig timingen vara perfekt. Och de långsiktiga vinnarna blir alltid de som är månadssparare. Då, då kan man inte göra ett misstag. Mm. Nej. Snyggt! Nej, men det, är, det, det är verkligheten. Mm. Ja, det är det verkligen. Nej, men du, så här, oh, Otroligt fascinerande att bara få höra hur du resonerar, hur du tänker. Det är ju verkligen så här lönsamma bolag som är ledande på det de gör och har liksom många tentaklar ute för att kunna expandera och utvecklas. Det är liksom någonstans kärnan i de bolagen ni vill investera i. Ja, och framförallt, varför ska en sån här fond vara din krydda? Mm. Det här ska ju vara basen i det man sparar i. Du kan, bland fond, där kan du ha din allokering eller du måste sälja fonden för att köpa en bil eller du ska köpa en lägenhet. Men fler banker borde fattat fatta att den här bolagen som har långsiktig tillväxt, det är där du ska ha kärnan i ditt sparande. Och Det är därför vi valde namnet Core Ny Teknik. Vi tycker att det ska vara kärnan i ett långsiktigt sparande. Ah, snyggt. Sen jag har försökt tänka igenom lite grann. Ja. <laughs> Trots att det är väldigt... Ah, men du Otroligt fascinerande, Karl. Eh, jag hoppas att vi får tillfälle att prata mer med dig framöver. Eh, det ska bli otroligt spännande att följa det här. Eh, och nu är det liksom startskottet. Och Nu ska man leva upp till det här epitetet, stjärnförvaltare. Ja, och, sen, och inte minst då, när vi har lite fler innan vad vi kan prata om så har det varit kul att komma tillbaka mm. och berätta om bolagen. Ja, men du det är, är så välkommen tillbaka. Ett tag. Ja, och Har ni också några bra idéer så är det bara att hojta. Absolut. Då lovar jag att vi träffa bolaget i alla fall. Ja. Mm. Och, uh, nu är det ett medskick till er lyssnare. Har jag och Frida bra idéer så ska vi höra av oss också. Men uh, givetvis gäller det er lyssnare. Uh, otroligt fascinerande Karl. Uh, uh, vi önskar all lycka till på den här resan. Mm. Tack. Uh, det ska bli grymt att följa. Och stort tack till er lyssnare. Uh, att ni hängt med även den här onsdagen. Och jag tror att vi säger tack för oss. Så ses vi igen nästa onsdag. Det gör vi. Tja.